För länge sedan hade jag en ganska tung period, 8-9 år sedan. Och efter en mycket lång terapi och fantastiska möten med andra människor så lärde jag mig i alla fall en sak. Lita på din kropp, för din hjärna försöker hela tiden förvirra dig. Du går till jobbet varje dag. Varför är det så att du inte mår så bra? Du går till jobbet varje dag. Varför är det så att du inte mår så bra? Så fråga dig själv. Är det här det liv som du vill ha? Kan det vara så att du väntar på att någonting ska hända? Kan det vara så att du väntar på att livet ska vända? Men du gör som vanligt och väntar till imorgon. Gör något bra för dig och faktiskt alla andra. Gör något bra för dig och faktiskt alla andra. Så sätt dig nu ner och tänk. Är det inte dags att börja vandra? Vandra hem till dig själv. Vandra hem till dig själv. Följ ditt hjärtas röst. Lyssna på din kropp. För den vet vad du behöver. Följ ditt hjärtas röst. Lyssna på din kropp. För den vet vad du behöver. Och du, då tror jag faktiskt att den där jävla förbannade verken för alltid kommer att gå över. Följ ditt hjärtas röst. Följ ditt hjärtas röst. Lyssna på din kropp. Lyssna på din kropp. Lyssna på din kropp. För den vet, för den vet, för den vet vad du behöver.